Så tjena allesammans och välkomna till ett nytt avsnitt på min kanal här. Och idag så tänkte jag just igen spela lite Fortnite. Och jag tänkte berätta att nu så kommer det bli mer Lego på min kanal. För jag har massor verkligen som är klart att lägga upp. Och det kommer säkert bli superbra när jag lägger upp det, men jag har inte riktigt orkat än. Men det kommer bli säkert underbart. Men idag så tänker jag att vi ska försöka vinna match. Jag hoppas att det går bra. Glöm som sagt att like och prenumerera. Sätt på notisklockan så blir jag riktigt glad. Let's go into it. Okej, hörni, då kör vi. Vart ska vi landa någonstans? Nice editing. Okej, vart ska vi landa någonstans? Jag landar här då. Jag vet inte vad det där stället heter, men spelar roll. Ingen. Och nu så kommer det bli mycket mer. Nej, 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 det här är min pistol. Det här är min pistol. Nu kommer det bli mycket mer. Kommer bli mycket mer. Told you. Nej, jag tänkte prata med han. No! Du köpte han som vän. Why? Ja, slösar verkligen det. Och du visste att jag var här. Och jag hittade en tack. Ja, good game. Jag undrar, när kommer det komma portalen med FNAF? Eller kommer Battle Passet vara FNAF? Sen jag säger att Battle Passet kommer vara FNAF. Det vill jag verkligen. För då så kommer det bli så mycket billigare att få tag på dem. Inte liksom så. Det är bara det då. Okej, han spelar på någon slags McDonald's wifi. Nice. Ew, vad var det där för toalett? Okej, hej då. Lite handbollgrejer här. Tackar. Bars. Och lite trä. Och ingenting mer. Gud. Jag har så många challenges som jag vet jag ska göra, men jag har inte riktigt, kan inte riktigt göra det. Okej. I'm a ghost. Okej. Vänta, va? Vad är det som låter? En kista? Ja, men vart? Jaha, den är uppe. Så härligt. Okej. Men vad gör jag? Okej. Så. Jag tror att jag ska vara här uppe. Nej, där uppe. Jag brukar vinna ofta där uppe. Att jag bygger. Men. Lägg. Som låter. Jag försökte inte ens. Nej.